Vi ska flytta en match i flytta 16 från bord 13 till bord 21 i den nedre hallen. Alberte Fransen, Roskilde, Olivia Östling, Västers. Om ni går så kan ni spela omedelbart, för där är det ledigt och slipper ni vänta. Alberte Fransen, Roskilde, Olivia Östling, Västers, bord 21. Thank you.
Sätts upp på anslagstavlan nu. Gå och titta efter ni som är intresserade av lite Polen vägen mot hallen. The groups are finished in girls 12. We are toasting the results on the message board on the wall in the cafeteria. Please remember that everyone will advance. There will be a consolation tournament for we need to team at 1:05. The main goals will start at 1:05. They are also best of spear, we have 15. They are the best of spear, we have 15. We are captain of 10. Thank you.
Thank you.